Vi ska nu undersöka det ulnara kollateralligamentet på tummen. Det är detta ligamentet. Här har också ett radialt kollateralligament. Och i en komplett undersökning när man haft en tumskada så ska man testa det ulnara kollateralligamentet, det radiala kollateralligamentet men även den volara plattan. Skademekanismen, man pratar om skidåkartunge, tumme eller gamekeeper thumb när man pratar om skadorna i USA. Den heter också stenertumme efter upphovsmannen. Man fattar ett bra grepp kring metakarpalen stadigt. Nu har vi markerat här metakarpale 1 och grundfalangen så man kan se om det devierar mycket. Man börjar alltid om man har en misstänkt skada på ulnara kollateralligamentet genom att undersöka det radiala först och titta på vacklingsgraden. Och då oftast så har man då en 10-15 grader normalt att man kan vackla lite grann. Sen jämför man då detta mot det ulnara kollateralligamentet. Och då får ni inte vackla för mycket. Man testar både i sträckt läge och i lätt flekterat läge. Här är ligamentet helt. Är ligamentet helt av så kan man ta tummen och sen föra den ganska kraftigt, en 40-50 grader. Man ska även testa stabiliteten i det molara kapseln. Och då håller man emot och testar så att kapseln är intakt.